Köpa lite gardinupphängningsgrejer, gardiner. Vi ska titta på nya tallrikar. Lite smått och gott. Det är såna här jag typ har tittat på som jag tycker är fina. Men de har bara assietterna och... De här skålarna är lite väl små. Men där är liksom inga stora, där är också skötter. Fan vad dåligt sorterat, alltså så här, allting står hull om buller. Det var massa så här olika. Det är mönster också. Mönster som är fina. Där var lite blom. Och det matchar också våra andra fintallrikar. Ja, de hade ju solsidigt då. Den var rätt syngare också. Den. Man har väl ingen täckning här innan? Jo, de har fixat för mycket höjd. Tydligen så fanns det en tallrik här. Alltså jag är typ helt 100% säker på att jag såg det när jag var inne på i appen. Men det kanske var assietterna också då. Men assietterna är typ alltså alldeles för små för att ha så här som... Alltså små tallrikar. Och skålarna är för små för skålar. Så alltså, jättesynd för att det är jättefint mönster. Jag vet inte hur jag stilat. Okej, nej. Nej, och jag vill typ ha lite högre kant. För annars så puttar jag av maten. Ja, för de är bra till mysli. Vi ska fyra sådana här. Samma skål som katterna har till sin kattmat. Och vatten. Och vatten. Alltså vi har bestämt oss för de här. Ska vi se upp dem här? Ja. Vi bestämde oss för de här för att det är typ så här skitbra kant så man kan lätt sätta i diskmaskinen. Ja. De är ändå snygga. De är riktigt snygga. Ja. De sitter så plast eller någonting här. Nej, och det är härdat i glas så det är lite... Ja. Och det går att köra mikro och maskindisk. Ja, så det är perfekt för oss. Ja. Så vi ska ha 6 sådana. Nu är jag så här jätteosäker på vilken vi har... på balkongen, för vi har 2 olika sorters gardiner. Men vi tror att det är dessa. Jag tror är det är dem. Jag tror bara våra är lite solblekta. Ja, så kan det. Ja, men kör dem då. Men jag tror det är dessa vi har. Ja. Gud. Vi har tagit allt vi ska ha. Så nu blir det lunch. Jag tog en liten plantbullar. Bullar. Så jag betyder köttbullar. Och sen så ska vi dela på morotkakan och äppelkakan. Så konstigt med ett helt, alltså att det inte är någonting i bagaget. Vi har alltid så mycket skit. Ja. Upp och gå. Nu ska vi se allt som vi köpte på Ikea. 2 sådana här vilka gardinstänger. Vi har en oöppnad där ute också. Så jag hoppas att det räcker liksom till hela den liksom vänstra sidan. Ett par gardiner. De här Hanna Lill. Det är sådana vi har redan ute på balkongen. Vi köpte 4 stycken sådana här vita filtar. För att jag tänker att jag ska använda de här till att liksom slå om de här blåa dynorna vi har. För jag tycker inte de är så fina. Jag vill att de ska vara liksom beige eller vita. Så jag tänkte jag slå in dem med filtar. Och det är ganska bra också. För då kan vi ta av dem och tvätta dem ifall det liksom skulle spillas. Vilket det troligtvis kommer att göra för att det är vi som bor här. Väggbeslag till gardinerna. Och det är de här som är så här lite extra långa. Som man kan ha om man till exempel har 2 skenor. För att där är lite så här balkar och sånt som är i vägen. Och lite grejer som sticker ut. Så att alltså gardinstången behöver hänga lite längre ut. 2 förpackningar med såna här gardinkrokar. Sen till sist så köpte vi lite nya tallrikar. Och det behövde vi verkligen för att alla tallrikar vi har nu är sönder. Jag är nog mest i skuld till det. Det är nog mest jag som har slått sönder dem. Så vi köpte 4 såna här skålar. Perfekt till liksom att äta så här kvarg eller
om man ska göra gröt eller liknande. Eller till soppa passar de också. 4 stycken lite mindre assietter, typ till om man ska äta en bit bröd eller någonting som man bara kan lägga det på någonting. Och sen så köpte vi 6 stycken sådana här större tallrikar. Och det blev så att vi köpte de här superbilliga, alltså de kostade 7 kronor. För det var de vi tyckte liksom var snyggast och mest praktiska. De har liksom ändå lite så här kant, för jag vill ändå ha kant på tallrikarna, för annars typ så här puttar jag av maten från tallriken. Men det får heller inte vara för mycket kant, för att man inte ställer dem på diskmaskinen. Och sen så tyckte jag även om att de är så här tunna, för att då tar de heller inte så mycket plats i vårt köksskåp. Och vi har ju inte så jättemycket förvaringsutrymme i vårt kök, så vi behöver vara lite måna om vad vi har för grejer. Så de här ska bara diskas och sen så ska vi byta ut alla tallrikar och så ska vi slänga de andra, för att varenda en är sönder. Det är så här avskavt, några har sprickor i sig, men vi har också haft dem i typ 4-5 år och använt dem liksom dagligen. Så det är inte så konstigt att de liksom är slitna och sönder. Och de här, vi har redan så det här. Men vi har det till liksom Selma och Siris matskål och vattenskål. Så nu kommer vi äta och samma skål, äta samma skålar. Men skålar som ser likadana ut. Så här ser det ut på balkongen just nu. Jag satte ju upp stängerna här och gardiner här i början på året, typ, eller för några månader sedan, jag minns inte riktigt när det var. Jag satt ju upp här för att solen liksom lös in och vi inte riktigt kunde titta på tv. Så nu är tanken att jag ska sätta hela vägen där. Och så har vi ju de här blåa dynorna här som jag tänkte att jag ska använda filtarna och liksom slå in dem så att de inte syns. Och sen så tänkte jag även odla lite popcorngräs här. Och sen har vi resten av balkongen här. Jag tänkte plantera ut lite av det jag har odlat. Men jag börjar med gardinstängerna, för det är det som liksom tar längst tid. Jag fick den här fläkten i födelsedagspresent av mina föräldrar. Så jag tänkte att jag ska bygga ihop den. Och så ska vi ha den på balkongen, för att det blir så himla varmt där i den hörnan. Vi kan ju bara ha öppet där vi har liksom galler. För annars hoppar katterna ut. Så det kommer liksom inte in någon luft där precis. Så jag tänker att en liten fläkt får stå där så man liksom inte avlider om man sitter i den. Hörnan. Det här kan bli spännande. Någon pinne och 4 skruvar. Fuck! Jävla fitt! Fläkt. Nu känner jag mig färdig med balkongen och jag har fuskat lite med vissa saker. Jag har satt ut lite saker från lägenheten bara för att jag, alltså jag vill typ så här kunna se hur det kan bli. Så vissa saker kommer liksom flytta in igen för att jag vill ha dem i lägenheten. Men ja,
Jag ska visa hur det blir. First reaction, Sebbe. Wow! Det blir skitfett, ja. Mm. Så jättemysigt ut. Ja. Det gjorde du jättebra. Så här har vi det. Jag är så himla trött och slut. Jag känner det sen jag liksom så här höjde dosen på ADHD-medicinen och det är liksom ingen verkan längre. Så jag blir så där jättetrött och så som liksom det har varit innan och jag har svårt att göra saker och ta tag i saker och därför allting ligger åt alla hållkanter. Så ja, jag känner mig lite så här slut. Så jag känner att jag behöver ta en liten paus innan jag fortsätter med allt annat som jag också vill göra. Men innan jag tar pausen så tänkte jag att jag ska bara plantera lite popcornkärnor. Jag har velat göra det i flera år. Här har jag lite popcorn. Men jag har varit lite så här osäker på om popcorngräs liksom är giftigt för katter eller inte. Men det är det inte. Så jag kan sätta det där ute. Så jag tänker här i den ena svarta krukan här. Där ska jag sätta popcorngräs. Och så växer det liksom upp här. Vid deras ställning så kan de liksom sitta där och tugga på gräset också. Jag ska ta och plantera ut några av de här bönorna, för som ni ser, vissa av dem har blivit jättehöga och det är inte liksom det bästa stället för dem att växa på. Jag fastnade vid datorn. Klockan är 11:30 nu. Jag började bygga ett nytt hus i Sims och så fastnar jag i det, plus att jag tittar ju alltid på alltså någon serie eller typ YouTube och sånt liknande, och nu så tittar jag ju på Shameless, så det var liksom det som var igång i bakgrunden och jag fastnar lite i det också. Så tiden tappades bort, om man säger så. Och så nu insåg jag också att jag har glömt bort redigera och lägga upp reelen / TikToken jag skulle lägga upp idag. Men nu känns det liksom inte lönt. Så jag tar det imorgon istället. Det är inte hela världen. Men jag ska handla imorgon också. Veckohandla och äntligen bilen. Alltså så skönt. Att liksom kunna åka iväg och så här handla snabbt. Det tar inte så lång tid att cykla dit. Det tar typ lika lång tid som det tar att köra, men det tar så jävla lång tid att handla, plus så här behöver packa om allting i påsar och packa om det på cykeln och så här. Det tar jättemycket längre tid än att liksom bara komma till affären, ta en kundvagn, bara scanna allting, lägga ner det i påsen direkt, köra ut kundvagnen till bilen, sätta det i bilen och så är man liksom klar. Men jag blev så sjukt nöjd med balkongen i alla fall. Det blev verkligen jättefint. Mycket finare än vad jag trodde. För eftersom i mitt huvud så hade jag planerat det så himla mycket vad jag skulle göra. För jag hade ju tänkt så här: åh, jag ska sy egna kuddöverdrag och liksom, alltså så här massa saker. Hade jag byggt upp en bild av hur det skulle se ut i huvudet. Men den bilden stämmer liksom inte riktigt överens med budgeten som vi har. Så jag fick liksom så här dra ner rejält på hur jag hade tänkt mig det. Då kändes det lite så att det liksom,
ja, men det kommer inte bli bra, det kommer bara bli så här halvdant och det kommer se tråkigt ut liksom. Men alltså det blir så himla mysigt. Solen lyser liksom in på ett helt annat sätt när gardinerna är där. Så har jättemysigt ljus och man kan sitta och ligga där i möblemanget och liksom man får inte solen rätt i ansiktet. Och det blir jättefint med filtarna ovanpå. Mycket finare än vad jag kunde tänka mig. Vi tänkte kanske se, vi vet inte helt, men om vi skulle kunna sätta en tv där ute. För att jag hade en tv på mitt rum när jag bodde hemma. Jag är inte helt säker på om mina föräldrar använder den till någonting. Om de inte gör det så tänkte jag att då kan vi ta den och sätta den där ute. Och sen så har vi en Chromecast som vi kan koppla in. Så har vi en tv där också, för då kan man sitta där ute och se på tv. Och det hade varit sjukt nice. Särskilt nu när sommaren kommer liksom. Och man verkligen vill vara ute på balkongen. Så hade det varit så nice att kunna sitta där ute och äta och typ se på tv och allt sånt här. Bara ligga där ute och chilla och kolla på tv liksom. Jag fick även ta in några av växterna, för att jag är lite rädd att de kanske inte gillar att vara där ute på natten. För att det är fortfarande, alltså det blir ändå ganska kallt på nätterna. Det blir typ så här 6 grader. Och jag tänker att det kanske är lite för kallt för vissa av växterna. Jag satte där inne så jag tagit in dem. Men ju varmare det blir, desto mer kan jag ju sätta ut där. Och det blir ju så himla fint sen när liksom alla grönsaker som jag har satt och sånt här verkligen har växt upp. Särskilt bönorna som får klättra på hela väggen och sånt. Det blir ju mycket finare då. Men det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal.